Felicia, vinst efter 4 perioder idag. Hur sammanfattar du den här matchen? Nej, men ja, som alla andra matcher mot Djurgården så har det varit väldigt jämnt och det går upp och ner. Och de har perioder de spelar väldigt bra, vi har perioder vi spelar bra. Så att, det är en jämn matchserie och det är väldigt kul. Ja, ni har ju mött Djurgården många gånger nu och känner ju varandras spel väl. Hur är det att mötas så många gånger på så kort tid? Nej, men det byggs väl en irritation mot varandra liksom. Så att ja, det blir hårdare och hårdare för varje match. Ni gör ju en otrolig upphämtning i slutet av tredje perioden. 2 snabba mål där du gör ett av dem. Vad är det som gör att ni orkar med det i tredje perioden? Nej, men vi försöker driva på i båset och vi vet att det inte är kört förrän signalen har gått. Så att, ja, vi försöker lägga dem på mål och vi vet att vi kan göra mål på dem. Så att. Nu kan det avgöras på onsdag i Stockholm. Vad vill du se av er ute på isen då? Nej, men kanske lite enklare försvarsspel som inte får så långa anfall på oss. Och, ja, även etablera lite längre anfall mot dem. Tack.